vart jag tog vägen. But I'm in hiding. Okej. Okay. Yes, det var jag som stal alla skott. Okej? Okay? Min armor! Damn it! Jag får ta tillbaka den någon annan gång. Det var jag som stal alla skott. Men de har ju liksom inte straffat mig än. Så jag känner att jag passade. Var det mer än en stack? Nej, det var en stack som jag snodde, tror jag. Hej. Hallå? Hej. Är du här? Ja. Hur visste du att jag var här? Hela stan är... Alltså jag tänkte bara att det var ditt hus och så hörde jag dig slå på grejen. Aha, det var smart. Okej, okay, så... Jag sa nu efter dig nu bara så du vet. Jag förstår nästan det. Men om du kan se... Martin Boom! Jag hörde Martin Boom! Detta är ditt hus. Wow, shit hörni! Jag tus! Vad tar Martin Boom? Jävlar, ditt hus är ganska ballt ändå. Martin Boom? Vem är det som bygger här bredvid? Men där är Mattumum här. Jag hörde honom. Jag letar efter honom. Ja, jag måste gå och skaffa lite creepers. Jag kommer här och så här. Lycka till. Nej, Mattumum, han är en lur igen. Stämmer så att jag ska spränga mitt hem. Jag kan ta mig tillbaka till salonen. Så kan jag ta skotten igen. Och ha det. Som... Alltså så här, hålla dem gisslan typ. Jag måste ta någonting om Marre och hålla det gisslan. That's my plan. Jag kommer komma upp och mitt hus är förstört, eller hur? Vänta. Jag hör hästar ovanför. Då måste ju... Då måste det vara hitåt det. Om jag hör hästar ovanför mig så måste jag vara i höjd med stallet. Fast det är lite mer åt höger med hästarna så kanske lite så här. Kom igen. Jävlar, nu är det stress på slag här hörni. Hur fan ska jag klara det här? Kan jag ta mig ut här? Jag måste lämna någon ledtråd. Hej. Ah! Nope! Hej! Nope! Hittar dig! Nope! Jag hittar dig! Jag hittar nope! Till Boom! Var är han? Var är han? Här! I gruvan! Är det något? I gotta run. Han snodde mina skott igen! Va? Jag bara... Han snodde dem. Vi hörde ju han nyss. Ja, han var nere i en tunnel, va? Inte Lins tunnel. Vilken tunnel? En tunnel han har skapat själv här borta. Jaha. Men hur fan hittar Kia honom? Jag vet inte. Hörde honom och så sprang ner lite någonting. Någon måste hitta boken. Han är där! Han är där! Ja! Oh, jag ser nej! Stopp! Wow! Stopp i lagret, stopp! Nopp! Ah! Jag flyr! Aj! Nej! Well. Caught red-handed. I'm sorry. Ett skott i. Aj. Var är? Lämna inte in mig. Snälla. Låt mig gå. Hur mycket har du att erbjuda för att följa det här brottet? Ja, vad är mest värt för dig? Guld eller skott? Guld. Eller skott? Guld. Okej, hur mycket guld för att ni ska hjälpa mig? Ja, vänta, du kommer. Nej! Tjena, grabbar! Nej! Jävel! Aj. Ge mig mina skott igen! Jag har inte tagit några skott! Nu, din lilla jäkel. Någon såg jag snor skottar igen, bevar. Det är ingen som har sett mig snor några skott.
Jo! Vem såg mig så sno några skott? När skulle jag gjort det? Jag var iväg på äventyr. Ja, 7 sekunder känns det som att jag har kvar att leva. Ja, vänta. Då kom vilken himmel. Oj, vilken fin himmel. Ah! Jag körde i span. Vad fan, är du inte fängslad? De lät mig dö och sen så vaknade jag upp i sängen. Jag är helt naken. Det var bara en hemsk dröm alltid. Allt var en hemsk dröm. Men nu har jag tappat alla mina saker. Vänta, alla dessa skott med det som är mina. Mina saker! Hur mycket skott hade han på sig? Det var mycket där, jag såg det. Mina grejer. Vad med Tony, det skottet? Jag tänkte precis göra det. Tänkte jag inte på. Alltså, vad fan tänkt? Men då sprang inte han iväg nu igen. Alltså, jag står i det. Nu gav han en idé. Skjut honom igen, bevärn! Skjut mig inte! Skjut mig inte! Skjut mig inte! Jag flyr igen! Aha! The Great Escape! Hallå? Hej Matti Böhm. Hej! Var är du här? Ja. Hur mår du Matti Böhm? Jag mår bra. Vakna mår precis. Inte folk kommer hitta dig eller något så... Varför letar folk efter mig? Jag har precis vaknat. Polis! Vad gör du? Ner på golvet! Vad händer här? Jag har precis vaknat. Vad är det som händer? Ner på golvet. Ge mig skotten. Vilka skott? Jag var precis vaknade upp här i sängen. Oh du. Jag har letat efter dig. Nu åker vi till fängelsehålorna. Kom. Okej, jag vet inte vad jag har gjort, men visst. Varför? Alltså jag precis... Jag vaknade precis upp och sen så bara kommer polisen från ingenstans. Nu går vi till fängelsehålorna. Okej. Okay. Så ja. Ja, pokarna först. Vad är det som händer? Ja men, pokarna först. Fängelsehålorna. Jag fattar ingenting. Jag bara vakt bok där det stod, fattas det inte lite skott, Martin? Va? Det måste varit förfalskat. Jag vaknade precis upp. Kia hittade mig på rummet. Ja, ska vi ta in han i sheriffbyrån upp och snacka med honom? Har vi en sheriffbyrå? Okej, okay, ja. Ja, vi har precis fått den, så vi måste ju testa det här och se hur det går. Jag skulle pick någon så här åskådare. Jag hade gjort det här förut, men... Nej, okej. Okay. Inte heller. Det är väl alltid någon som står bakom en ruta så här och liksom... kolla bakom. Ja, vi borde ha en sån bulletproof glass som bara går att se från ett håll. Jag står här bakom och bara kollar så att allt går rätt till. Fan, Vinja, jag har inte gjort det här förut. Fan, ska du bara... Vi alla måste stå där bakom. Det är min master sheriff. Okej, låtsas som att du inte ser oss, va? Vill du först erkänna brottet att du först... Det första brottet att du snodde från Marcus alla hans skott. Och lämnade ett skott där du slog skräll på. Vad stod det, sa du? Skräll. Ja, det själv, brottet har jag inte begått. Själv. Jag har inte begått brottet. Det snodde Marcus alla skott och skrev skräll på ett skott. Nej, det har jag inte gjort. Det gjorde du när du såg själv på det? Beror på hur man ser på saken. Hur ser du på det? Jag tänkte att jag betalar sen. Men vafan, det är skitsamma om det var sen eller det ser eller där fan det var. Man får fortfarande inte låna ens. Hallå, är det någon i väggen här? Alltså jag trodde bara du och jag här, sheriff Kanto. Men ja, nej. Ignorera det där. Det är bara vinden. Okej, jävligt konstig vind. Det är bara vinden. Ja. Nej, okej. Och sen har vi den andra gången. Du smet ju från det. Vi kom ju på att det var du. Och sen smet du. När då? Och sen kommer det upp att Marcus skott har blivit tagna igen. Eller stulna. Okej. Okay. Så här minns jag det. Det var väldigt många som blev väldigt arg på mig. Väldigt arga på mig. Utan någon anledning, jag vet inte varför. Så jag sprang och gömde mig. Och sen när jag var under mitt hus i min källare som jag byggt där. Så hörde jag Marre säga, oh my god, nu ska jag gå och hämta massa creepers.
Så då kände jag, nu måste jag ha någonting här att förhandla med. Okej? Okay? Så jag tänkte att om han ska komma med creepers, då måste jag ju kunna stoppa honom genom att ha någon gisslan. Och då, ja, jag håller alltså skott som gisslan här nu. Är det någonting du skulle vilja erkänna liksom? Jag erkänner att jag i självförsvar snodde Marres skott. Och enligt sektion 1-3b, paragraf 59, så får man agera i självförsvar i den här staden. Eller hur, sheriffen? Shit, vi är så fan lag, ja. Hjälp här, han är ju fan advokat och grejer. Har vi en lagbok? Jag har absolut inte hört någonting. Jag tänkte bara ta och ge den här boken, som var väldigt fint bevis, som han skrev till mig andra gången. Vänta, vad är det för bok? Jag har inte sett och skrivit någon bok. Vad är problemet? Hallå? Sheriff? Borgmästaren? Ni där bak som jag inte borde se egentligen? Är det någon som ser ett problem här? Ja, problemet är ju att du är en tjuv! Men en tjuv? Jag var en tjuv. Men nu har jag lämnat tillbaka. Jag har inte stulit någonting längre. Bara för att du har gett tillbaka någonting så betyder det inte att du inte längre är skyldig till något brott. Plus att det var också vandalisering. Ja, så här, vi vet ju att Martin Böhm är skyldig. Så jag tycker vi gör så här. Marcus, vad skulle du vilja se hända, Martin Böhm? Men jag hade velat se han sätta sig i fängelset i mitten av staden så vi kan kasta pajer på hans face. Ja! Oj, hur länge då? Typ, vänta, 2 minuter. 2 minuter. Fy fan, 50 år igen. Ja, nu sitter du där du! Martin Böhm jävel! Eller borde jag säga, Martin Böhm! Jag är oskyldig! Men jag är oskyldig! Va? Det är inte så det funkar, du har redan erkänt. Jag var oskyldig tills jag erkände mig skyldig. Ja, ge mig ägg. Ja, det är sant. Okej, alla kasta ägg samtidigt. Kasta inte ägg. Vill du säga några sista ord? Ja, är ni säkra på att ni vill kasta ägg på den person som har tillgång till dynamit och som kan eller inte kan ha placerat dynamit under allas hem och har ett sätt att aktivera det på... Oh my god. Ja, jag känner att han kanske suttit där lite för länge nu för att snart kommer hans hjärna bara bli helt sprängd. Jag har suttit här i 50 år. Kan ni släppa ut mig nu? Välkommen. Du fick en iron bar. Ja, just det. Till och med i fängelset så hotade han oss att han skulle spränga upp alla våra hus. Ja, men det kommer han inte få längre straff för. Nu har allt glömt. Nu har allt glömt. Du ångrar att du sa det, va? Va? Sa det, jag kommer inte ihåg vad som hände. Det var 50 år sedan jag sattes i fängelset. Jag kommer inte ihåg vad jag sa då. Vad är det ni snackar om? Nej, jag vet inte. Kan inte ni två bara sluta fred? Okej då. Om du sluter fred och jag slutar... Om han sluter fred, sluter jag fred. Okej, jag sluter fred, ja. Okej. Men då vill jag inte höra någonting om creepers mot mitt hem. Eller något sånt. Eller... Den där... Det har jag egentligen inte heller sagt, men jag ska försöka göra det mer seriöst att... eller jag ska göra det mer liksom noga att jag säger att jag ska gå och döda creepers. Inte ta creepers. Bra. Jag tänkte fråga när jag skulle kyssa. Alltså det här är det så här kärleksstart av ett bråk liksom. Okej. Perfekt. Allting löste sig i staden. Ah?